secondo me. Come hanno le catelle? So. Grymt hörni, och ni bara hittar rätt turordning. 1 David, 2 Micke, 3 Holmberg, 4 Lilja, 5 Peter, 6 Martin. Så lägger ni på rulle. Kommunicerar ni. Riktigt bra. Hitta rätt turordning. Härligt hörni. Hittat 1-2 meter bakom. Säg till om ni vill att någon annan ska ändra plats. Mitt Swift kraschade så jag måste starta om Swift. Jag är på... Bra. Ja, vi ligger med rätt bra ut. Jättebra hörni. Precis nu. Jag är med nu. Nu ska vi se. Hoppar vi in. Grymt hörni. Härligt. Så, nu så när ni börjar stabilisera sig så Gardell, du ropar 5 sekunder när du vill ha fram Micke. Lite en klump, men det kanske inte gör något. Nej, det är så höga hastigheter, det gör ingenting att ni är en klump just nu. Mycket bra, härligt. Mycket kommer. Så bra kört, det är fortfarande nedför så bara flyt med framåt. Snyggt kört Gardell, du faller bak och lägger dig sist. Vi kommer ha lite nedför nu, sen kommer det att gå liten knix uppför med den där lilla knixen. Håll era nu när ni märker att det blir förändring där, så ja, snyggt. Gunnaga går förbi och lägger sig två bak, eller femma bakom äggetchen. Snyggt hörni, riktigt bra kört. Härligt. Nu går det brant nedför så det, ni behöver inte trycka på hårt alls bakom. Vila, vila, vila bakom. Det ska gå löjligt lätt bakom. Fall bak Gardell. Härligt. Löjligt lätt. Vi behöver inte trycka på hårt här utan här. 5 sekunder. Bra, härligt. Holmberg går fram. 450 watt. Och nu vilar vi nedför. Det är ingen idé att trycka på de här längre nedförslöperna för att vi har så hög fart i blobben. Passa på att vila istället. Snyggt kört. Micke faller bak och vilar. Nu lägger vi oss i turordning för nu går vi ner på platten. Och snart så kommer hastigheten att sänkas till ungefär 49 km i timmen. Ni är så bra. Känn in, håll rätt. Hitta hur er avatar som ni ska ligga bakom ser ut. Kul så mycket. Bra. Bra snack. Mycket bra snack. Faller vi bak lite. Alla som är längst bak faller bak ännu längre bak. Släpp av lite till ni som ligger. Japp. Så ja, snyggt Gardell. Snyggt Micke. Inte för mycket, det är lite... Men fall bak lite nummer 3 och 4 också. Vi har en liten lucka där. Då tar det lite lugnt ifrån Erik. Ja, men Gardell kommer komma i kappen. Ja då. Erik Holmberg. Ja, 5 sekunder. 5 sekunder. Holmberg faller bak. Jag har en liten lucka fortfarande. Vi kommer att komma i kapp, men bara så att det faller bak lite. Det är lite aggressivare draft och när man tappar draften så tappar man rejält. Men nu kommer de i kapp. Nu har vi kontakt. Vi har kontakt. Ja, det är sjukt bra. Bra. Härligt. Peter är välkommen fram. 440 watt. Sen Martin 2. David 3. Micke 4. Holmberg 5. Lilja kan lägga sig 6. Peter, du säger 5 sekunder. Härligt. Ja, Martin. Mycket bra. Martin bara drar fram Gardell. Sådär ja, snyggt. Och sen så tar Gardell över. Du kan ropa 5 sekunder redan nu, Martin. Ja, 5 då. Ja, det kommer, du kommer behöva sen. Yes, bra. Gardell är välkommen fram. Nu är det förningswatt som gäller. 480 watt. Så ligger vi här och bara leker fram. Och lugnt och fint. Inte hårdare än så. Inte för hårt, Gardell. Ja. Mycket bra.
Jävlar vad snyggt ni kör, grabbar. Då håller vi 1-2 meters avstånd. Nu kommer det vara pannkaksplatt ett tag, så det är ingen som kommer att liksom accelerera hårt eller något. Så våga känna in hur era avatar funkar. Ni är grymma, hörni. Härligt. Så ropar du 5 sekunder när du vill sen, Gardell, för jag vet att du fick sol och brygga lite där. Eller lite sol och brygga, du hade ju faktiskt Micke med dig. Men jättebra. Längre bak kan man verkligen surfa mer. Ja, men tappa inte mer än 5-3 meter där. Så håll era positioner. Lite lugnt över krönet. Lite lugnare över krönet när vi tappar fart. Bra, Gardell. Nu har vi kontakt om 3, 2, 1, 0. Nu har vi kontakt igen. Snyggt, Holmberg. Ja. Jättebra, jättebra, hörni. Det blev lite utdraget när du tryckte på över krönet, Gardell. Men tänk på det. Bra. Bra, David. Riktigt bra kört, grabbar. Försöker slå av lite, Micke. Då är jag bra. 5 sekunder. Ja, 5 sekunder. Lugnt och fint, Micke, när du går fram nu. För vi ska med Erik också. Då är jag, Erik är på väg fram nu. Ja. Kontakt, kontakt. Bra. Jajamän. Och så kommer en sån här liten mikrohöjd nu. Så bara när hastigheten minskar, Micke, så kan du gå ner på kanske 445 watt eller något sånt där, bara över krönet här. Då kan alla inordna sig i ledet ännu lättare. Och sen när vi är uppe på krönet om 5 sekunder, så börjar Micke skruva upp till förningswatt igen och lite till. Så där, ja, snyggt laget. Då kan ni ligga jämnt och fint. Riktigt bra, för nu behöver vi hitta positionerna och få vila på varandras ryggar så vi inte trycks ut. Snyggt, Gardell. 5 sekunder. Mycket yes. Bra, välkommen fram, Holmberg. Micke, det var nästan lite lång förning, även om du är stark nu i början. Kom ihåg att håll lite kortare förningar. Yes, bra. Holmberg, kör. Vilja 2, Peter Eggertsen 3, Martin Gunnhaga 4. Yes. Bra, den är helt omöjlig. Ja, jag vet, den är svår, men ta det lugnt och bara försök att komma in. Det är lite lugnare förningsvatt nu, Holmberg, när vi har tappat lite fart i gruset. Så ta det lite lugnare. Vilken otrolig dalmål jag har fått av att bo hemma i Dalarna i några dagar. Okej, okay. Bra, hörni. Jättebra! Skynda. Nej då, upp i rygg nu, upp i rygg, bra. Lite framförhållning, Gardell, kan du slå på takten nu redan? Så att du liksom, sådär, du kommer ändå in med momentum liksom. Snyggt, Gardell. Sådär, ja. Bättre, ja. Annars så flyger man förbi. 5 sekunder. Mycket bra. Ja, korta förningar på Lilja som sen ropar fram Peter och sen Martin. För nu har David, Micke och Holmberg fått vila sen bakom. Holmberg får inte särskilt mycket. Jag har inte vilat än. Bra. Bra. Ja. Peter kommer fram. Martin hänger med. Det kommer att kännas mer och mer sen. Men ni håller bara rätt turordning. Mycket bra. Snyggt. Bra kommunicerat. Och så bara känn in nu. Härligt. Det är pannkaksplatt här. Det är pannkaksplatt. Så små korrigeringar och bara nyp till lite grann. Ja, lugn och fin, Martin. Och så ropar du 5 sekunder direkt, Martin. Och... Bra, lugn och fin, David. När du smyger upp på förningsvatt. För du har sånt momentum uppbyggt nu ändå, David. Så lugn och fin. 5 sekunder. Bra. David kommer upp på förningsvatt. Ja. Bra. Martin kan lugnt falla bak. Jättebra, härligt. Det är bättre att vi håller stabilt och bra nu. Så ja, bra. Bra, Gunnhaga där. Nu kan du bara flytta med där, Gunnhaga. Ja, du behöver inte kicka riktigt så mycket, Gunnhaga. Det är bra att du vill inte tappa, det är helt rätt. Men du behöver inte kicka till förrän du verkligen ser sista personen bredvid dig. Så låt Eggertsen hålla den platsen, annars blir han uttryckt liksom. Nu hänger du med, Gunnhaga. Bra. Det där blir bättre. Ja, gubbar. Det finns en diskussion nu, killar. Bra. Upp i rygg, Gunnhaga. Så ja. Nu har vi kontakt. Bra. Det är svårt. Vi tränar på det några gånger. Och så bara flyt med nu. Så jäkla bra. Gardell är framme och för. Gardell, du kan ligga på 480.
80 watt, ja, jättebra. Ni är nästan på, ni touchar på 50 km i timmen. Det är så jävla bra. Så bra. Då ska vi bara hålla tungan rätt i mun. Otroligt bra, hörni. Det är svagt ner för det här, så du kan fortsätta köra för din svart. 5 sekunder. Bra. Micke drar fram Holmberg och Lilla. Jajamän. Jag kollar på klockan. Jag kollar på klockan in-game. Bra, Micke. Och så ropar du 5 sekunder, Micke. Micke, ropa 5 sekunder. 5 sekunder. Bra. Härligt. Då kommer Holmberg fram. Snyggt. Även om du är stark nu, Micke, så kommer du känna sen i slutet. Så vi ska ha med dig. Snyggt. Vi håller oss till planen. Ni andra ligger på led. Fint, fint led nu. Micke faller bak. Micke får signal när Gardell ropar. Oj. Det är som att jag ramlar ur rakt. Ja, jag såg det. Okej, vänta. Lucka, lucka, grabbar. Lucka. Ta det lite lugnt i front. Bara några tramptag. Jag vet att... Jo, absolut. Jag tänker. Ja, absolut. Ja, vi har kontakt om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu har vi kontakt. Bra. Bra, snyggt, Micke. Bra, vi har kontakt. Ja, jag förstår. Jag förstår att det är annan... Det är jättejobbigt. Vi måste träna in... Eller förlåt, inte alls jättejobbigt. Men det är att vi måste sätta muskelminnet rätt för hur TT-draften är. Den är helt... Den är annorlunda. Försök att koncentrera på att känna in den nu. Mycket bra. 5 sekunder. Ja, kort körning. Lilja drar upp Peter och Martin. Och så bara flyter ni med. Nykt. Holmberg faller bak. Mycket bra. Fint. Håller ni ledet så kan Holmberg komma in. 5 sekunder på Lilja. Bra, Peter glider fram. Mycket, Holmberg. Bra, härligt hörni. Jag tror att ni kan börja trampa upp när ni har... Bra, där ja. Nykt. Ni ska inte behöva kicka för mycket. Det är bättre att ni rampar upp när ni är bäst. Bra. Martin Gunnaga kommer fram och så ropar du 5 sekunder direkt, Martin. Så tar vi David igen. Ja, så kom igen David. Snyggt, Lilja. Ja. Bra. Nu kan du trycka till, Martin. 5 sekunder. Bra, Eggertsen. Bra, Martin. Förlåt, jag sa fel där. Men Martin, nu ser du där. Där lägger du det jättebra. Istället för att kicka så högt som ni gör, så tror jag fortfarande att det är bättre att ni börjar rampa igång när ni är näst sist. Bra kört. Nu lägger vi oss stabilt. David, vi kör en period på 270 watt. 270 watt. Bara 270 watt, så vi sänker lite, så kommer vi in rätt i ledet, lägger in 470. Bra. Alltså 200 watt fel. Ja, bra. Så ja, vi har kontakt med dig. Jättebra, nu ska vi inordna oss i ledet. Ja, så bra. Lugnt och fint. Gardell för. Gardell för. Gardell kommer in. Då ja, Gardell kör så bra. Så inordnar vi oss i ledet och alla har hunnit vila lite bakom. Nu andas vi. Bra. Så ja, nu är vi tillbaka. Okej, jättebra hörni. Känner vi in. Det är pannkaksplatt igen. Gardell, du ropar 5 sekunder när du vill ha fram Micke. En kortförning, Micke. Otroligt bra hörni. Mycket bra, Gardell. Vilken förning. Nu, Micke, nu är det kort förning på dig bakom sen. Bra. Härligt. Bra, Micke. Ni andra hittar ledet bakom. Snyggt, Holmberg. Bra, Gardell. Mycket bättre. Det där var mycket bättre. Härligt. Så bara flyter vi med. 5 sekunder. Jajamän, bra. 5 sekunder. Holmberg är redo. Lider fram.
Mycket bra, Gunnaga. Kör så bra. Ni håller varandras hjul jättebra. Härligt. Snyggt. Bra snack, Gardell. Riktigt bra kört. Härligt, hörni. Bra. Holmberg, hur känns det? Bra, du ropar 5 sekunder när du vill ha fram Lilja, Martin. Lilja, Peter och Martin. Lite lugnare över krönet. Och så skruvar vi upp det igen. Riktigt bra. Härligt. Ja. Då kör vi. Lilja, tar du fram gänget. Peter, Martin, David på rulle. Bra. Bita på. Vi har kontakt. Alla har... Bra. Peter och Martin kommer fram. Så fint. Bra, Martin. Jättebra. Bra, Peter. Kort förning, Peter. Lämna över till Martin. Alla ska med upp för backen. Otroligt bra, Martin. Kort förning. Lite lugnare över krönet. Lite lugnare över krönet. Peter i front. Riktigt starkt. Bra bombat, Peter, men inte för hårt. Och så bara kör vi på igen. Kontakt. Och så säger vi 5 sekunder. Martin, och så bara ropa 5 sekunder, Martin. 5 sekunder. David med fart. Bra. David tar över. Jättebra körning, Martin. David tar över. Och sen lugnt och fint går upp på 480 watt nu. Och så har vi Micke 2, Holmberg 3, Lilja 4, Peter 5, Martin 6. Micke, Peter. Det är Martin skuld. Det är Martin. Jag hänger med Holmberg fram där. Det är lugnt, det är lugnt. Släpp in mig där. Bra, tack. Nu, känner ni också att det är typ i 3 meter som det klipps av? Liksom, att man tappar draften efter 3 meter? Ja. Ja, det tycker jag. Så hellre att ni klumpar ihop er, men fortfarande hellre att, helst av allt 2 meters avstånd. Och lämna plats åt den framför. David kör som ett schweiziskt urverk på 480 watt där framme. Och ni andra ligger så bra bakom. Se. Micke, fall bak lite, Micke. Så ja, så, där har du det. Där har du det. Snyggt, Micke. Jättebra. Så där ja, har vi hela ledet bakom också. Jättebra. Hellre att du ligger där, Micke. Nu hittar du ännu bättre. Perfekt. 5 sekunder. Snyggt, Micke. 10 sekunder. 10 sekunders förning, Micke. Lugnt och fint går du fram, Micke. Gardell faller bak och lägger sig bakom Martin Gunnhaga. Där ja, du kan börja trampa där, Martin. David. Jag har inte tappat draften, Gardell. Jag tror ni kan säga till lite tidigare så. Nu har du kontakt. Bra, Gardell. Bra, härligt. Holmberg glider fram. 450 förningsvatt. Men lite lugnare över krönet. Snyggt, hörni. Vi flyter med. Vila, vila, vila bakom. Fy fan vad ni kör. Snyggt. Ja. Så ja. Okej, turordningen. 1 Holmberg, 2 Lilja, 3 Peter, 4 Martin, 5 David, 6 Micke. Så lite lucka, hörni, lite lucka. Ta det lite lugnt ifrån. Det är lugnt, det är lugnt. Okej. Okay. Martin är kontakt där, ja. Bra, vi hänger med, men ändå lite lucka. Jag vågar säga det i alla fall. Så lite lugnt ifrån bara. Det blir liksom, även om du, Martin, är så lätt, så du kan kicka så jävla lätt, men precis när Gardell och Micke har fört liksom, de är rätt krispiga, så att de har inte samma ax som du har. Kontakt. Bra snack, David. Bra, mycket bra. Nu har vi kontakt igen, så kan vi fortsätta på förningsvatt. Mycket bra. Jättebra laget. Lilja 1, Peter 2, Martin 3, David 4. Ja, följer dig där, Erik. Det är så bra, grabbar. Jämnt och bra nu, jämnt och bra. Där hänger vi med Gardell. Och så Micke bakom Gardell. Bra, härligt. Vila, vila, vila. Vila bakom, vila grabbar. Bakom.
Vila bakom. Vilka Lilja. Snyggt. Bra Martin, flyt med Martin och Gardell flyter med. Lugnt och fint. Inga dumma accelerationer Martin. Du är för lätt Martin, så du bara flyger iväg. Och det blir som luft bakom dig. Ja, så ja, lugnt. David, du har redan påbörjat införning, så det är lugnt. Du kan bara låtsas att du har påbörjat införning, Gardell. Det är jättebra. Snyggt. Peter faller bakom till David. Så, ja, bra, bra, bra. Så, kontakt. Martin och Peter faller bak. Gardell kommer fram. Snyggt. Mycket bra kört. Härligt. Micke hänger med. Snyggt. Där kickar jag så ner med och så snyggt grabbar. Bra, riktigt riktigt bra kört. Men där har vi lite orsaken att det blir lite Martin, du måste köra lugnare accelerationer när du går fram för det blir väldigt jobbigt på viktskillnaden där. Ja, du flyger fram liksom. Så ja, bra. Ni kör så bra hörni. Nu tar vi tungan rätt i mun och lägger oss lite under förningsvattnet när vi åker ut. Unikio. Kanon, bra Micke. Ligger snyggt med där. Bra Gardell. Vi har ungefär 1,5 kilometer kvar till backen. Så vi bara flyter med nu. Det är så bra. Snyggt. Micke drar fram. Kort förning Micke. Sen har vi Holmberg. Bra Gardell. Nu kan du börja trampa igång lite lätt Gardell, men bara lite lätt så Martin bara flyter med på Lill Peters rygg. Så där ja, mycket bättre. Så ja, där har du Martin. Bra, bra, där flyter du med Gardell. Ja, håll med, jag kommer. Yes, Micke faller bak. Snyggt grabbar. Ja, Lill kör. Vart efter vi tappar hastighet så sänker vi förningsvatt lite. Härligt. Mycket bra. Vi bara flyter med. Det gör ingenting om vi blobbar ihop oss lite. Vi bara flyter med. Håll rätt rygg bara. Försök att hålla eran rygg. Lite lugnare i front. Lite lugnare i front, Holmberg. Vi ska komma in i rätt led. Snyggt. Bra Gunnhaga. Riktigt bra. Där hänger vi med Gardell. Jättebra. Bra Martin. Snyggt grabbar, nu kör vi, nu har vi kontakt. Nu kan vi gå på förningsvatt igen. Mycket bra. Tidigare Martin. 5 sekunder. Snyggt. Lilja går fram, Peter tvåa. Och sen Martin. Men här skulle jag nog faktiskt rekommendera att ni nästan bara faller bak direkt också. Så när Lilja ropar 5 sekunder så faller ni bak. Så Gardell tar över nu. Gardell påbörjar en förning. Okej, Peter drar fram. Men Peter ropar 5 sekunder så är Gardell med och tar över. Gunnhaga faller bak. Härligt. Gunnhaga. Gardell kommer som tvåa. Holmberg. Micke trea. Holmberg fyra. Bra, då tar vi David etta. Micke tvåa. Holmberg trea. Lilja fyra. Peter femma. Martin sexa. Jättebra, för nu ska vi snart börja åka upp för. Vi ska ha med alla upp över krönet. Det här är så bra kört hörni. Vi kommer inte att köra hårdare upp för. Vi ska alla ska med. Riktigt bra Gardell. Vi är snart framme vid backen. Vi bara ligger och rullar på. Härligt, håll positionerna. Tappa inte mycket. Håller där mycket. Lite stressa fram mycket. Ja, bra. Erik drar fram Micke. Snyggt, sådär ja. Vi behöver koncentrera oss nu. Så ja, bra. Där, nu kommer Micke fram. Snyggt. Kontakt. Micke. Bra snack, Erik. Är det jag som drar eller? Nej, inte än. Inte än. Men du ska ligga i rygg på David Gardell. That's your work, boy. Okej, vart efter vi tappar hastighet så sänker vi 10 watt. Bra, Micke, lugn och fin. Micke, lugn och fin. Micke, nu kan du lägga dig på 420 watt. 420 watt. Max. Max 420. Där ja. Så ja, och ni andra lägger er i turordning så ropar du 5 sekunder när du vill ha fram Erik att föra upp för.
Bra jobb. Yes, bra Niklas, hej. Bra, Holmberg 440 watt, bara 440, men anledningen är att vi är ute på en platå så vi vill hålla lite fart här, bara 440 watt. Ni andra ligger i rygg enligt turordning. Tvåa Lilja, trea Peter, fyra Martin. David kan göra sig redo att gå fram genom fältet också. Peter vill... Ja, bra. Bra, men det blir tid här. Bra. Då är Lilja eller Peter, korta för ni, men vill ni föra upp för så får ni göra det. Då bestämmer ni 5,5 watt per kilo, men vill ni inte så släpper vi fram David och köra 5,8. Lilja. Ja. Peter kommer. Peter kommer. Kom igen, bra, David hänger med. Snyggt, Gunnhaga är med. Du behöver inte falla framåt, Gunnhaga. Du kan bara låsa dig i klungan. Gardell är med. Snyggt. Det är bra. Och så. Bra, Micke. Nu försöker vi komma fram, Micke. Och så bara ligger vi i rygg. Låser oss i rygg här nu. Ta lite lugnare ifrån Gardell. För du ska orka hela vägen upp nästan. Micke lägger sig tvåa, Erik trea. Vi behöver Erik. Jag ser rätt i det. Yes. Snyggt. Jag kom fel så jag har slitit. Okej, vem var det? Holmberg. Ja, Gardell, ta det lite lugnare. Lite lugnare, Gardell. Du har lucka bakom, så ta det lite lugnt. Så bara, du ska få dra på 5,7 watt per kilo. Sådär, nu kommer Micke också. Snyggt, Gardell. Det är ingen brådska, ingen brådska. Bara låt dem ha momentum fram, för de har fått så bra draft på dig. Snyggt. Och så bara lägger du dig. Det är fortfarande Gardell som för. Gardell ligger i tempoställning och bara ligger och matar på 5,5-5,6 watt per kilo. Ni andra draftar bakom. Micke ligger bakom där. Snyggt, Micke. Snyggt. Nu låser vi oss på... Micke får stå över en körning. Jajamän, du kommer inte behöva föra någonting. Då tar vi lite lugnare, Gardell. 5,5 watt per kilo på Gardell. Härligt. Så ja, bra. Lite lugnare, Gardell. Där, 5,5. Så jäkla bra kört. Mycket bra. Det börjar bli lite utdraget. Nej. Ja. Det är bra. Så, Holmberg kommer fram och lägger sig tvåa vid tillfälle. Jäkla bra. Du är tvåa, ja. Bra, Micke. Jag är slut också. Ja, bra, bra. Eggertsen lägger sig trea. Snyggt. Bra, ni bara flyter med gänget. Ni kommer snart få vila. Vi har 20 sekunder kvar av backen. Det här klarar ni. 20 sekunder. 19, 18, 17, 16. Snyggt, Gardell. Riktigt bra. Bra jobbat. Holmberg kommer få ta över uppe på platten och sen så ska vi köra turordning. Det går inte. Nej, okej. Okay. Bra, bra, bra. Då tar vi det lugnt. Då tar vi... Vi släpper fram... Stengrunder. Bra, härligt. Vila, vila, vila. Peter, hur känner du dig? Jag tar en kort. Peter tar en kort. Sen har vi Martin tvåa. David, du lägger dig i klungan. Martin, går det bra, Martin? Jag kämpar. Bra, det är så jävla bra. Nu kommer vi få vila här nu. Om vi bara lägger oss i rätt turordning nu så kommer vi tillbaka. Bra, ta det lite lugnt nu när du går fram. Kort förning, Martin. Ja, fem. Gardell är på väg framåt. Nyck, ni har bra draft. Härligt. Mycket bra. Så jäkla bra. Det här var bra provinslösning. Så, nu tar vi kort förning på Gardell alldeles strax. Så har vi rätt urordning. Ja. Jättebra. Tack för den förningen. Ja, Gardell är framme och för. Micke tvåa, Holmberg trea. Lite lugnare, Gardell. De måste vara inom draften är 3 meter. Så kör inte för hårt. Titta in nederkant på datorn och se hur många meter bak du har. Just nu har du faktiskt 8 meter, så du får dra lite lugnare. Nej, ja. Kan det aldrig vara. Okej, okay. Men bra, nu är det kontakt. Härligt. Bra, bara flyt med, flyt med. Jättebra, Gardell fortsätter att köra över krönet. Micke, hänger du med Gardell framåt? Jajamän. Bra. Holmberg, ja. Trea. Ja. Jäklar, vad bra. Försöker vi hitta rätt turordning så är vi inne och roterar. Och kortare förningar nu hela tiden. Nu är det mycket fint ledning. Ja, ruskigt bra.
Perfekt backen. Flyt med, upp i rygg, upp i rumpan på varandra. Jättebra. Gardell ropar 5 sekunder när du vill ha fram Micke. Kom igen nu grabbar. Kom igen biten nu. Härligt. Första gjort. Vi har riktigt bra hög hastighet nu så vi bombar på. Bra, 5 sekunder. Micke, kort och bra förning. Holmberg tar rygg. Härligt. Holmberg tar rygg på Micke. Mycket bra. 5 sekunder. Bra. Holmberg tar över. 1. Lilja 2. Peter 3. Martin 4. David 5. Micke 6. 5 sekunder. Snyggt. Kanonbra. Kortförning på Lilja. Ropa 5 sekunder när du vill fram Peter och Martin. Bra. Kör bara. Kortförning Peter. Bra. Snyggt Peter. Bra. Martin, kan du kicka till där? Orkar du det? Så jäkla bra. Nu kommer Martin fram. Lite lugnare. Lucka Gardell. Gardell, du kommer sånt momentum. Så ta några lätta tramptag. Gardell, ta det lugnt. Nej, förlåt. Ägget känner det. Fan, det var ägget känns som flög iväg. Ja, det var en jävla acceleration. Nu har vi kontakt. Så, nu har vi kontakt. Nu kommer vi få kontakt. Bra, vi har kontakt. Ja. Snyggt. Förlåt, jag såg lite fel där. Men det var jävla vilken flyg vad du flög iväg. Okej, bra. Då har vi Gardell. Gardell för. Etta Gardell. Och Gardell, nu är det 500 watt som gäller. Så, och så kör du kortare förningar. 520 watt om du orkar. Snyggt. Ni andra ligger på rulle. Micke trycker till och hänger med Gardell när han ökar nu. Snyggt. Gardell, ropa högt och tydligt. 5 sekunder när du vill byta. 5 sekunder. Micke bombar på. 500 watt. Hela vägen. Kom igen. Snyggt. Härligt. Ni andra kommer fram. Holmberg, 550 watt. Jäkla bra. Nu är ni med. Nu är det 25 sekunder kvar till mål. 25 sekunder kvar till mål. Härligt. Kör vi på. Kom igen. Riktigt bra. Vi bara flyter med. Ni är starka om vartannat. Snyggt Holmberg. 5 sekunder på Holmberg. Lilja kommer. Peter och Martin hänger med. David laddar om. Kom igen. Bra, nu kör vi. Hela vägen. Bra. Jämnt och bra. Jämnt och bra. Så jävla bra hörni. Riktigt bra. Wow. Mycket bra. Snyggt. Sådär ja. Wow. Bra jobbat. Där stoppar vi klockan. 31:59. Wow. Jäklar, det var bra ni körde. Kolla era data nu hörni. Riktigt jävla bra kört allihopa. Jävlar, det var bra ni har kört. Hela laget var med och ni roterade runt hela vägen. Wow. Bra gubbar. Alltså det är ruskigt svårt. Det är svårt med nya draften också. Vi inte tränat inte alls. Jag tänkte att jag har kört ändå. Det är så svårt med den här nya draften. Och ni klarade det så bra som lag. Ni hade tålamod. Det är satan så roligt att köra lag. Wow. Det var verkligen La Bomba-takter. Det var riktigt, riktigt kul att se. Eller Balder-takter, rättare sagt. Mycket bra. Njut av att vara i mål nu, hörni. Ni har kört ruskigt bra som lag. Ja, det är grymt tiggat. Tjena. En kilometer till hade jag släppt, tror jag. Ja, men det var på rätt sida. Ja, oh, shit. Ja, riktigt bra kört. Ja, då skulle det ha varit en kilometer till där. Ja, precis hade tagit ut allt. Nej, men det är grymt bra, gubbar. Nu får ni reflektera lite kring hur lätt det här kändes. För vissa kändes det här ruskigt jävla jobbigt och för vissa var det lättare. Så kom ihåg er dagsform anpassade FTP som ni angav. Var det rätt? Stämmer den ungefär? Var det alldeles för lätt idag? Då hade ni kunnat sätta en liten högre dagsform anpassad FTP säkert. Sen nu pressade vi Gardell mycket så att inte konstigt att Micke fick lida pin där. Och dessutom Micke så var det ju lite kaxig i början och körde 25 sekunders förningar. Fast du bara skulle köra 10 sekunder.
Så att det är lätt att vara pigg i början och sen så blir det väldigt jobbigt på slutet. Men bra jobbat. Bra snack med Holmberg och Martin och Gardell och Peter och Lilja. Ni var grymma allihopa på att liksom säga till och våga snacka. Bra. Det är så viktigt. Ja, det gör som ja, lite riktigt och stökigt och ovant, men det kändes som att alla var ändå med och bra pigga fram till backen. Ja. Sen var det den som tog ut det rätt och det var vi väntat. Ja. Jag tyckte det kändes som ett bra upplägg. Ja, det här var typ min första TTT och alltså, jag får nästan be om ursäkt. Man var väldigt svårt att hitta. Ja, men alltså, det är inte... Nej, det var ju mitt för... Det är inte för alla i princip att köra med den här TT-hojen och nya algoritm och allting, så att det är inget, okay. Ingen skugga på någon överhuvudtaget. Vi gjorde skitbra, krigade på alla. Alla behöll ju fokus, även om man åkte fram och tillbaka lite grann. Så vi jobbade ju på att liksom rätta in oss hela tiden och hittade position. Då kom vi ur, men så hittade vi igen och det här är skitbra. Och det är en sak... Ja, fördel är man... Här kan man... Det blev 3 meter och kan man dra. Jag var längst bak och så pillade man flaskan. Då gick tåget och fick man spurta i kapp. Det är som ett X2000-tåg höll jag på att säga som går där. Tappar man bakre delen av det här strömlinjeformade tåget, då blir det ruskigt jobbigt. Och dessutom om man precis har varit framme och fört. Det är jobbigt. Det är väl en effekt av farten också, för det går så pass fort så att när det börjar bli lite sämre draft så går det liksom, med de här cyklarna går det ju 48-49 istället för 45-46 och då är det ju svårare att ta den luckan också. Ja, visst. Det börjar bli mer och mer... Jag tyckte draften var väldigt bra om man satt liksom på rätt ställe. Det kändes nästan ännu bättre än vanligt när man satt rätt. Ja, det är ju höga hastigheter och ni har väldigt bra draft när ni ligger i TT-position precis bakom. Men det blir mer som riktigt TTT utomhus. Ni märker själva, ni ser på dem, de går in perfekt bakom. Sitter vi här och slarvar lite som Micke sa, dricker lite vatten och tappar 5-6 meter, då är det tack och godnatt nästan för de flesta. Men ni är så starka så att ni kan trycka till. Ni trycker, ni var jättemånga i början som tryckte 7, 8, 9 watt per kilo. Jag tänkte att det är inte så jättesmart att göra så, men ni klarar det absolut. Men sen till exempel David, när du tappar 15, 16, 17 meter, då är det viktigt att våga ropa lucka. Det är inte en hederssak liksom, utan det är bara ropa lucka. För det tar, annars så tar det för de som har fått komma fram. När Micke väl är glad i vågen och kommer fram och han trycker 480 watt, då måste ju du trycka 540 watt för att ens närma dig dem, när du redan har varit framme och fört i över en minut på 500 watt nästan. Så att den är jobbig. Då gäller det att ropa lucka och då går micken ner på 400 watt och då kan du komma ikapp på lite snabbare. Men det var riktigt skoj. Riktigt kul. Ja, jag hoppas att det räcker till något bra, för ni kör väldigt bra tekniskt överlag som ni säger. Det är väldigt svårt. Ja. Ja, det var synd att det bara är ett lagtempo i den här ZRL-säsongen. Det blir man ju sugen på den lilla bomba. De har ju tagit bort fler och fler. Första året var det ju vartannat race lagtempo. Sen var det andra året var det väl 2 av 6 eller något sånt där som var lagtempo. Nu är det bara 3. Ja, de har minskat varje gång. Ja, det är lite synd. Men det är inte alla som är lika bra som SZ på TTT. De andra whinar så fort det blir bara, hur ska vi kunna köra strukturerat efter varandra, det går ju. Nej. Man... Ja, grym kör kille, vi hörs framåt. Tack så mycket. Bra jobbat här. Ja, det är så bra. Tack så mycket. Grymt hörni. Tack, hej. Hej då. Jag hänger kvar ett tag. Ja, det var grymt kört. När man är så lätt som jag och så känner man att det börjar bra 3-4-5 meter när man är sist. Ja, jag förstår. Då vill man som gärna kicka till rejält. För om jag hamnar 15 meter efter, då kommer jag då inte ta det kört. Nej, det är ju absolut så. Bättre så, men det är synd att det var kanske därför jag kickar lite väl mycket ibland. Ja, men jag är inte säker på att det var det hela tiden heller, utan det kanske var David själv sjönk bak för mycket med muskelminnet från hur det kändes förut att köra TTT.
Så att då var det liksom att han kommer och faller bakåt och då blir det att det liksom, han sugs inte in på samma sätt för ingen sitter upprätt utan alla sitter i TT-position och då blir det väldigt jobbigt sen. Men vi får kolla på inspelningen sen och se om vi kan analysera fram någonting. Det är bara för att lära. Vi måste lära oss det här bättre och bättre. Jag tror att det blir ju en stor skillnad i vikt. Ni väger väl nästan 25 kilo skillnad eller 20 kilo skillnad liksom. Jag märkte att det var någon gång också när jag hade typ börjat få 3-4 meter fram och då tröckte jag lite extra för att få in den rullar. Inte liksom kicka den men man går upp mot förhållningsvatt liksom och då blir ju, luckan kommer ju bak. Jag vet inte om man skulle kanske nästan ha sagt till Martin om det liksom. Annars får han luckan så han liksom, ja, blir den ännu större. Martin. Ja men precis, det var det jag menade. Jag såg att det hände ett par gånger. Ja, men det är helt rätt. Det bästa är nog att säga till då, för då får man inte den här 3 sekunders fördröjningen, utan då kan man vara beredd direkt när det händer. Jag tycker ändå vi körde bra med tanke på att jag hade aldrig kört mer förut, så det var ruskigt lite bra. Det var ofta över 50 km i timmen, så det är liksom verkligen bra. Jag tror att det räcker ganska långt faktiskt. Jag trodde att det skulle vara... Jag tyckte att det gick ganska bra med tempocykeln. Jag trodde att det skulle vara ännu svårare med tanke på just att farten i hackan blir ju liksom känsligare med marginalerna. Ja. Det var ju ruggigt skönt när man hade hittat ett flyt där bak. Man behövde ju inte trycka någonting när man Nej. Låg Nej. Det längre ska bak. Vara. Det ska ju vara nästan 40% mindre som krävs där längst bak i TTT-position. Alltså i TT-position. För det är så hög hastighet. Nästan 50% tror jag nästan det blir i 50 km timmar. Så det gjorde ni helt rätt. Yes, vad körde ni på för hojar nu då? De flesta körde ni på fälten eller? Den där nya. Jag körde på fälten, jag tänkte. Ja, jag körde på plasma. Det var det enda jag hade. Ja, du är ju sponsrad av Pinarello, så du måste ju köpa Pinarello. Men Aha. My dreams. Ja, nej hörni, jag ska logga ut nu. Gå in och kolla resultaten sen. Det vore kul att se när ni kom. Grymt bra jobbat alla i laget. Ni är så jävla grymma och det var så otroligt fint att se hur ni roterar runt hela vägen runt. Grymt. Vi hjälpte så åt bra med, tycker jag, de gångerna det behövdes lite. Du, Peter, tog någon och exakt. Ja, men just tog någon bryggning och sådär. Man är lite vaken där. Så bra. Det är starkt. Det är bra då. Ja, och stort tack för att du hoppade in och var med, Carl. Ja. Mycket bra, Carl. Ja, bra jobbat. Ni är grymma. Ja, en gång Balder, alltid Balder. Hej då, hörni. Hej då. Hej då. Tack så mycket. Tack.